vloggen. Nu är du ute och cyklar. Ja, hej. Jag har en gäst med mig idag. Hon heter Linnea Moberg. Ja, tack för att jag får vara med. My heart is sinking as I'm lifting up above the clouds away from you. And I can't believe I'm leaving. Oh, I don't know what I'm gonna do. But some.